Vad menas med reaktionsmekanismen för en reaktion? Ja, när jag skriver en reaktionsformel så talar jag bara om vad jag startar med och vad jag slutar med. Till exempel om jag lånar ekvationen från en annan uppgift som ser ut så här. 3H2 plus N2 som ger 3 stycken NH3. Så här har jag alltså vätgas som reagerar med kvävgas och det som bildas är ammoniak. Det här talar bara om vad som händer i en reaktion. Men reaktionsmekanismen talar om hur reaktionen sker. Sker hela reaktionen i ett steg eller är det något litet steg till att börja med som sedan leder fram till en ny reaktion som leder fram till en ny reaktion som leder fram till en ny reaktion och sen slutligen leder fram till slutprodukten. Det är reaktionsmekanismen. Det får jag inte veta genom att studera reaktionsformen. Så reaktionsmekanismen, den talar om hur den sanna reaktionen sker, alltså hur den går till väga. Och den talar om vilka mellansteg som också bildas, vilka mellanprodukter, vilka aktiverade komplex som bildas. Men reaktionsformeln talar bara om vad startar jag med och vad slutar jag med. Så det är en jättestor skillnad mellan de här två. Jag tänker inte skriva ner det här, men jag hoppas att ni har förstått vad jag menar.